Kema. Alternativet här. Ditt järnrör på Stureplan. På Åkessons strandvalle ställs Mjällby mot Regnbågsbergen. Klitte står som vanligt för blåsningen. Nu åker vi. Slipsen med en sorkdödare till bojan som hittar fram till frälsaren och för varje missat friläge dör en kattunge. Jaha, här sitter bildproducenten och super. Får vi en repris? Det får vi. På fittåret är där. Regnbågsbajen går på offensiv och säsongaren joxar kulan till bossara och vet ni vad? Där regnbågen slutar, där finns alltid säsongaren. Vad ser vi hos honom egentligen? Jag ser SM-guld och gröna skogar. Allé, allé, nu är Åkessons ne, här kommer Regnbågsbajen. Bossara tar sats och hörnsparken letar sig till länslagskurt som hittar till gold för Njero för i helvete meds. Ja, fy fofin, den satt som en analpingal. Jag håller med. Får vi en flagghelikopter för... Goldfinger! Det får vi. Tjack plockar ner och såg ni någon hans? Inte jag heller. Lädret upp mot säsongaren som lirkar vidare till bojan med dojan och där har vi frälsaren på språng igen. Nu då? Men sitt och för fan. Nähä. Jo, du, där har vi han. Kamikaze Joel, Joel Israelsson, Joel Bittar. Kärt regnbågsbarn har många namn. Och nu har vi många mål. Tillräckligt många för att snabbspola oss genom andra halvlek då den var lika kul som en fitspark. Matchen slut. Åkesson 0, Regnbågsbergen 3. Sugslak. Vi får inte svaja det. Och stannet är samma.